God morgon allihopa. Idag är ett riktigt busväder ute. Jag vet inte om ni kan se ut. Det är regnigt. Det är lite ruskigt. Ja, det är inte alls mysigt. Men det är en kanonbra dag att börja sätta lister. Vi har ju en topplist kvar, eller vad det nu heter, som vi ska sätta. Och sen ska vi sätta en liten kvartslist uppe på. Som ni kan se här så har vi bara en enkel list som vi har köpt på Byggmax som vi ska sätta. Tyvärr så är det ett litet spel här emellan, så vi får sätta en liten kvartslist uppe på, och sen ska alltihopa målas ihop. Anna är iväg och handlar lite i stan med kompisar och familj, och jag tror Melvin och Kevin är uppe och spelar. Vi gruppkollar. Ja, Melvin. Ja. Vad gör du? Kolla på YouTube. Kolla YouTube. Ja, jag ska börja sätta lister. Oh. Ja. Ja, får vi se vad Kevin gör då. Där ligger han och göttar sig. Spelar Fortnite. Hela dagen. Du spelar hela dagen? Oh. Ja. Ja, så är livet på en pinne. Listerna satta. Nu äntligen är ett rum färdigt. Nu har bara ett rum kvar. Göra färdigt det. Sen ska vi julpynta lite, tänkte vi. Nu är Anna på väg in, så vi får se vad hon tycker. Om hon tycker att det blir bra eller jävligt bra. Vad är det du har köpt? Jag har köpt en ny bäddmadrass till Kevin, för han har pratat om detta, att han tycker att hans säng är alldeles för hård. Vi är inte färdiga, vi har ju den här topplisten, men vad tycker du? Det känns jättebra. Jag bygger ju, men det har inte att göra med den, det har att göra med gipset. Så att... Ja. Men det är bara 2 centimeter han bygger. Det får bli en liten hylla där, du får dammsuga. Det hade vi räknat med, älskling. Nej, det känns jättebra, älskling. Ja, blir det bra? När det här blir vitt nu, vet du. Ja, det är alltihopa, ja. Så nöjd. Ja, men jag är ju färdig, så jag kan plocka undan grejerna, så kan du börja. Ja, jag fick ta en kort break och åka in till Ulricehamn. Noah har ju sovit över hos en kompis där. Så nu ska vi dit, eller jag ska åka dit och hämta upp honom och åka hem och sen fortsätta med listerna. Det blir riktigt bra det här. Det känns riktigt bra. Jag är lite sådär att jag hade velat köpa den här kvartslisten direkt och satt den samtidigt. Men, Rom byggdes inte på en dag. Så mot stan, Ulricehamn. Ja, nu är jag tillbaka hemma igen. Kolla här, Anna har julpyntat. Snyggt, snyggt. Upp med lite tomtar. Så, nu är vi färdiga. Nu ska det bara upp en liten, som jag har sagt 1000 gånger innan. En liten kvartslist på ovansidan. Sen ska vi måla. Och sen kan vi fira jul. Helt underbart. Nu ska jag bara ut med alla grejer. Och så ska vi checka kväll. Är jag klar, Anna? Nu äntligen är jag färdig. Är vi nöjda? Listerna sitter på. Anna har tänt lite ljus nu. Nu när det är juletider. Va? Ska du skjuta mig, bebbe? Ah.
Han bara drog. Sista listorna blev här. Jag är så nöjd. Nu ska vi käka lite mat. Hänga lite. Sätta på lite musik. Ska vi göra också. Som ni vet så får man inte använda upphovsrättstad musik. Så fort jag filmar så måste jag stänga av musiken. Så nu stänger jag av så länge och så sätter vi på lite god musik. Är du nöjd med maten, Bebbe? Ja. Är ni nöjda? Ja. Mm. Det var gött. Vi vill landa i soffan nu och bara ta det lugnt en stund. Mm. Mm. Men du äter ju fortfarande. Du gillar mat. Mm. Ja, det var allt för idag och för ikväll. Har det nu gått så syns vi imorgon. En liten överraskning imorgon. Det ska bli roligt. Barnen vet ingenting än. Men de ska få veta imorgon bitti. Så ha nu en underbar fortsatt lördag kväll. Så syns vi imorgon. Tja.